fick resan från Verona. Jag är glad att ni fick min invit, för mitt hår har börjat gråna. Min dotter blir snart 16, visst är hon sagolik. Men fega män, de knäcks de av hennes dynamik. Vi bor alla på Shakespeare Street, en värld av ord från en pappersbit. En liten stad som är svart och vit, där alla tycker.